13, vinsten i ett företag ökade ett år med 35% och året därefter med 25%. Med hur många procent ökade vinsten under de två åren? Ser ni inte det? Det finns ingen inkomst för förra året om man säger så. Så ni kan lägga in till exempel de har tjänat 1 miljon till exempel. Inkomsten. Så har vi 1 miljon. 1 miljon där multiplicerar med. Den har ökat med 35%. 0,35. Då har man 35 med 4 nollor. 1, 2, 3, 4. 350 000. Och så har vi, det betyder det nya värde. Det här är gammalt värde. Det här är nya värde nu. Som är 1 350 000. Och då har vi förändring igen då. 1 350 000. Multiplicerar, men den har ökat igen med 0,25. Så ser man att det blir 0,35 plus 1 miljon. Multiplicerar 0,25. Så har vi 337 500. Då har vi den nya värden, den nyaste nu, här. 1 350 000 plus 337 000. Så vi skriver en addera med 1 350 000. 1 350 000. Så har vi 1 687 500. Så för att se förändringen då, så tar vi skillnaden mellan dem. Så har vi 1 687 500. Så drar vi med 1 miljon. 4, 5. Dividerat med 1 miljon. Så får vi 687 500. Dividerat med 1 miljon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så ser vi att det är 0,68750. Eller cirka, inte cirka. Det här är 68,75% ökningen då totalt. 68,75%. Vill man veta utan att sätta in gammalt värde där, man kan göra så här. 1,30, alltså från 100% ökat med 30%, så blir det 130. Multiplicera med den andra gången. 1,25, så har vi 1,30 multiplicera med 1,25. Hmm. 62,5 fick jag. Jag fick fel, men jag ser varför. Jag kan bara titta på den. Den här är inte 30, det här är 35. Nu kanske 1,35 multiplicerar med 1,25. Det blir 1,6875. Vad bra. Eller 168,75%. Och det här heter förändringsfaktor. Vill man veta förändringen, så har man 168,75%. Subtraherar med 100%. Är lika med 68,75%. Jag ska förklara skillnaden mellan den som jag gör. Här gav jag
exempel på en miljon, så fikk jeg naturligvis. Det spiller ingen roll hva det er startverde, altså det gammelt verde, det spiller ingen roll det. Vil ni göra den till 50 000 eller 500 000 eller 5 miljoner, det spelar ingen roll. Men om jag ska bedöma den här sätt att räkna, jag ska göra bedöma den här max D, inte mer. Vill man ha lite högre så man skulle förstå den här delen. Och preparade förändringar skulle man multiplicera med sina förändringsfaktorer. Så jag hoppas att ni förstår skillnaden mellan de två.